Foto Mikkel Kriegerås, bildbyrån Manchester United ser ut att få konkurrens av Liverpool i jakten på Barcelonas mittfältare Ivan Rakitic, enligt uppgifter. Tidigare uppgifter gör gällande att Manchester Uniteds manager José Mourinho vill stärka sin mittfältsuppsättning med Barcelonas kroat Ivan Rakitic. Nu rapporterar Daily Mirror, som hänvisar till spanska uppgifter, att Liverpool säljer sig till den skaran av intressenter. Liverpools manager Jürgen Klopp har redan gått miste om Philippe Coutinho till Barcelona, och av allt att döma ser även Emre Can, som sitter på ett utgående kontrakt, ut att lämna. Tysken uppges alltså vilja fylla det tomrummet med Rakitic, vars kontrakt med Barcelona sträcker sig över säsongen 2021. Artikeln presenteras av Kika här för att få din exklusiva bonus, damer tutsitsinfo@fotbolltransfers.com.